Vi ska försöka rädda en katt nära Gävle som sitter ungefär på 30 meters höjd. Som har suttit där i 5 dagar ungefär. Minst 5 dagar, sa hon. Jag är jättetrött, men jag ska försöka göra mitt bästa tillsammans med Jesse och ta ner katten. Den där buren som hänger där. Nej, jag använder stegen så slipper jag klättra de här. Tona på en sensor han inte tar sig upp. Okej, nu är jag säker, så det kan ta bort, det börjar inte stå på stegen längre. Tack så mycket. Kampis! Vi kan försöka ropa kanske på honom lite. Ja, så han kanske känner igen din röst. Kampis! Kampis! Ja, kom du gubben! Kom du gubben! Kom du gubben! Du måste vara full av kåda. Jag är full av kåda nu. Jag pratar med katten. Kampis! Jag kom då! Jag kom då gubben! Kom gubben! Jag vet att du inte vill sitta där uppe. Kom då kampis! Jag kom då kampis! Jag kom då! Och där kådan fastnar ordentligt på min grill. Jättetrögt. Hej gubben. Jag vet att du blev rädd för abrisen som klättrar innan. Men nu kanske är lite lugnare nu. Du måste vara jättehungrig i 5 dagar. Men titta, du såg jätteintresserad ut direkt. Jag kom då. Pss, pss, pss. Kom då. Kampis. Pss, pss. Jag kom då. Jag kom då. Pss, pss, pss. Jag kom då. Pss, pss. Jag kom då. Pss, pss. Kom då. Jag kom då, kampis. Han äter maten. Han äter maten. Ja. Så jag ska försöka komma lite närmare. Håll kvar pressändningen. Kom du kampis. Var försiktig där. Det finns fortfarande risk att du kan ramla. Kom du kampis. Jag kom då. Oj, oj, oj. Jag hittar om den nu. Jag kom då. Kom då.
Ja, här. Här borta. Där, kom. Du, grilla. Kampis. Så. Kom. Här. Kom där. Här, kampis. Kom då. Kom. Ja, kom då. Så ja. Bra. Kom då, här. Ja, kom då. Jag kastar kattmat. Jag kastar kattmat. Jag har katten. Ni kan ta bort presenningen. Fem dagar. En arbetsgivare försökte ta ner den. Det gick inte. Jag försökte med lyft. Det gick inte heller. Tredje gång gilt, va? Ja, jag vet. Tack, Satnas. Jag ska bara försöka komma ner. Jessica? Ja? Finns det fortfarande rep på marken? Ja, okej. Okay. Kan ni flytta på er helt åt sidan? Jag kommer kasta rep här. Ja. Så ingen står under trädet nu. Ja. Rep? Ja. Hur mycket är det kvar? Steglängden är kvar. Är den på väg ner? Säg till när den är på marken. Är den på marken? Ja. Okay. Jag behöver nog duscha för att jag har kåda och kattpiss på mig. Men vi har en till katt rädd efter det. Vi har en till katt rädd efter det. Nej. Jo, Uppsala, de hörde av sig på vägen. Oj, oj, oj. Men, du får jättegärna gå hem och duscha. Ja, nej, det är okej. Jag är lite trött. Ju tidigare vi åker dit, desto bättre tror jag. Katten har inte ätit på fem dagar, så var jätteförsiktig med att ge mat och uppsök veterinär. Så. Ge inte för mycket mat på en gång för de kan få problem. Ta med nätet hela vägen hem och sen ge mig nätet. Det är ingen idé att riskera att han springer iväg. Tack snälla. Men får jag inte bjuda er på någonting? Nej, vi måste tyvärr vidare till nästa katt. Ja, och det är på vägen hem så. Förhoppningsvis så. I magen en nej, kopp te eller... Nej, vi köpte lite Subway-mat på vägen så.